Åh, jag har inte hört det här ljudet. Ding, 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 ding. Skit på dig. Tjena nog, så välkomna till Tape Spelar. Idag ska jag göra någonting som jag inte har gjort på typ 2 år kanske. Jag ska öppna några lådor i CSGO och inte vilka lådor som helst. Jag faktiskt hade några CSGO case keys och tyckte att jag var värd att spendera några pengar på att köpa CSGO weapon cases. Alltså. Och de är ju inte svinbilliga, men de har sjukt coola vapen. Och jag har ju haft ganska tur på senaste. Jag har öppnat 2 knivar, bland annat en på Inferno Online och en annan typ hemma när vi skulle bara spela en random CSGO-match. När jag bara, oj, jag har en nyckel och en låda här. Och så öppnade jag den. Och sen så var jag på Inferno Online och bara, oj, jag har en nyckel och en låda här. Öppnade 2 Falcon Case Hardened. Jag lovar att får jag någonting coolt här så kommer jag bli sjukt glad. Och jag har alltså 9 styckna sådana här CSGO case keys plus sådana här klassiska, alltså vanliga. Och jag köpte faktiskt dem för att jag bara, alltså de är ju inte billiga. Men skitsamma. Tyckte det kan vara lite kul. Var länge sedan jag spelade CS också, så att vill ni ha mig i CS så får ni ju bara dra en kommentar. Men nu tycker jag vi tar och öppnar den här också. För vi är på väg förresten att slå det rekord med tapespelare. Därför en lite så här mini-celebration inför typ 25 000 subscribers. Jag vill bara säga tack för det. Och då spenderar vi lite pengar faktiskt på det. Och jag har ju haft mycket skins. Jag hade en sån här skinsponsor. Som tur var så sa jag det. Innan det var när man satt och gamblade och skit. Så jag fick så mycket skins. Skitsamma, det är därför jag har mycket skins i CS som någon undrar. Nu tar vi en Case Hardened helblå. Eller, en Dark Water hade varit nice med StatTrak. De lär ju inte vara billiga de heller. Okej, vi fick en Skulls. Vi kör vidare. Alltså jag känner på mig att i en av de här så är det en Karambit Fade. Jag hade en Karambit Fade ett tag där. Stanna, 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 stanna! Stanna! Okej, vi fick en Dark Water USP. Jag tycker den här är rätt cool. Tror aldrig jag riktigt haft den. Vi kollar sen vilket condition det är och sådär också. Oh, där var en Case Hardened! Alltså jag älskar Akon Case Hardened. Jag tycker verkligen den är en av de coolaste i akorna i spelet. Jag har ju en StatTrak Vulcan som en av mina tittare gav mig när jag precis hade börjat spela CS och börja streama det. När det var liksom ganska nytt. Men vad fan kan man inte få en lila i alla fall? Och jag vet att det finns lila vapen. Vi har 5 kvar. 5 chanser. Och jag har inte hört det här ljudet. Ding, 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 ding. Skit på dig. Okej, det var i alla fall en StatTrak. Skulls. Skulls. 4 kvar. Alltså jag känner på mig att i den här så är det faktiskt en kniv. Nej, okej, det hade ju varit helt sjukt. Alltså kom igen. Snälla, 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 snälla. Där var en till StatTrak, lilla bajsfjong. Okej, jag tror ändå att den här är värd typ någon slant. För att den är lila och den är StatTrak. Så vi kollar det. Jag kanske får göra en liten mini-giveaway till några av er som tittar sen när de har blivit untrade med. Får vi en till? Nej! Alltså, jag kommer inte få. Jag kommer inte. Det går aldrig. När man väl vill ha. När man väl vill ha. Det var en AWP. Alltså jag har ju en AWP Lightning Strikes. Men åh nej! Åh nej! Få en dubbel brett om nu. Okej, sista lådan. Kom igen nu. Det var en AK. Tänk om det var en helt blå AK alltså. För nej. Inte ett skit alltså. Tar vi en bonus grön här, nummer 3. Alltså fördömt. Alltså jag har så otur när jag öppnar de här lådorna. Jag har så fruktansvärt otur. Och ingenting vettigt har jag att säga överhuvudtaget till den här commentaryn. Vi har alltså 2 nycklar till. Alltså, nu är jag beroende. Nu är det kört alltså. Det är ju så här. Om man nu inte... Nej, jag tror det var fint. Om man nu inte är vuxen och kan bestämma över sina pengar själv. Då ska man ju inte göra det här alltså. Man ska ju inte vara så dum som jag. Den här är ju faktiskt en... Det är faktiskt en kniv med den här. Kom igen nu. Alltså jag har inte öppnat lådor och det här ljudet som är... Alltså, jag har så fruktansvärt otur. När jag streamade, när jag hade börjat spela CS, då körde vi Case of the Day. Nu har jag alltså bara... Det enda jag har kvar,
Det är två blåa nycklar. Vad fan. När ska jag öppna dem? Nu. Det spelar väl ingen roll. Det är ju en fet case och... Kartell! Jag vet inte, den här är nog inte värd så mycket, tyvärr. Men äntligen fick jag en som inte var blå. Okej, nu tar vi en Wasteland Rebel. Också ganska cool AK. Det var ju de här. Det var alltså ju de här. Det najsiga skinsen låg. Fast de där är ju inte så nice alltså. All, Acquired, P250 Kartell och Tranquility. Den här är ju skitskräp. Alltså Darkwater. Så kolla vad den går för. Om den är värd någonting överhuvudtaget. Den är värd $5 ju. Eller 5 euro. Shit. Och sen så har vi StatTrak Ultraviolett. Det här ser inte ni nu. Den är värd 1,5 eller 1,3. Alltså shit. Okej, vi kollar vad kartellen är värd också. Bara för att se. Kartellen är värd 2 euro också. Så att jag får väl dra en liten CSGO-stream. Kanske också på svenska. Ge bort några skins till lyckliga tittare. Nu har jag i alla fall inga mer nycklar. Förutom såna här liksom. Capsule keys. Det är it's inte ens alltså. Men jag har ju ändå ett helt OK inventory fortfarande. Det var en lite rolig case opening. Det var allt för den här videon. Vill ni se mer CS så dra en liten like. Jag måste få tillbaka min global elite rank också. Spela CS helt enkelt. Men vi syns i nästa video. Hej då.